klar med allt nu? Det hoppas jag. Alltså jag har inte sett panik jag har fått med mig allting. Men i alla fall, ska vi börja på vänten. Sadel. Ja. Träns. Ja. Magplatta. Ja, just det, jävla sensor skulle jag fixa också. Ja. Magplatta är med mig. Och så är med paddeln, schabrak. Båda bettena. Ja. Benskydd. Ja. Ja. Det har jag. Padd. Mm, japp. Hjälm. Ja. Skyddsväst. Ja. Sporrar. Ja. Stövlar. Kavajen, lastbilen. Ja. Vatten, mat till hästen. Mm. Nej, kör utan mat. Jo, men vad till med? Borstar. Ja. Borstar. Då så. Can't get enough of, don't even think about others. Not like I used to, just looking for fast love. But now I don't even bother. I tried everything, but I don't even miss a thing. There's something about you, I can't get enough of. How you make me feel alive. I don't know what to say, 'cause words are not enough for me. I know just what to do. Gonna show you how. You make me wanna love you, hold you, treat you just right. You make me wanna hug you, kiss you, all through the night. I wanna be the one to trust, make your heart beat fresh. You make me wanna love you, hold you, treat you just right. You make me wanna in an elevator. Looks of an angel. Dinner that evening. Drinks in my kitchen later. The hottest, sweetest thing. My everlasting fling. 'Cause there's something about you I can't get enough of. And how you make me feel alive. I don't know what to say, 'cause words are not enough for this. Just right. You make me wanna hug ya, kiss ya, all through the night. I wanna be the one to trust, make your heart beat fresh. You make me wanna love ya, hold ya, treat you just right. You make me wanna, you make me go. Straight into your clear blue eyes. You never looked this beautiful. You're beautiful, so beautiful. The words run out again. You make me wanna, you make me go. You make me wanna, you make me go. You make me wanna love you. Nu sitter jag i lastbilen och bara chillar. Jag har då gått banan, kollat klassen och gått ut med Hilda har jag gjort och mockat så här. Och banan känns jättebra, det är en A-nolla. Så att det är väl inte Hildas bästa, alltså A-nolla, då ska man ju helst rida fort. Och då är det ju kul om man har typ en A-nolla häst liksom. Men jag har i alla fall tänkt då vända upp lite och ta lite snabba svängar så att man får bromsat upp henne. Och från, eftersom att hon kan vara lite för på så att hon kommer i hindren och inte hinner ta upp sina fostringar, så har jag som plan att då får hon liksom komma in i hindret då. Så att hon måste ju lära sig också. Jag kan ju inte gå och bära runt henne hela banan. Så det är planen. Men självklart så har man alltså en plan att man vill gå nolla och man ska gå nolla. Så nu sitter jag lite på Equip och kollar lite vad det är för tider och så. Och jag har typ startat med 93. Så jag är ju typ 3 timmar inne i klassen. Så att...
Men jag kommer filma lite på banan och så. Så att häng med. Puss kram. Det är på High Hope. Tävlar numera för hemmaklubben. 95 Beatrice Nyberg får sig beredd. High Hope är ett stort för 2007 efter ditt rusko i Gomena. Maud Jusson är uppfödare, men det är som själv äger. Annars står de bara skrapar och tar sig ut. Så jag tycker att när man står på meeting och rostar inne så kan man försöka gå ut med kanske 5 gånger på en dag. Liksom morgon, lunch och så typ eftermiddag eller kväll om man tävlar sig på kvällen. Man får anpassa lite när staten är. Men så att man inte bara står rakt upp och ner och typ tråkar. För det blir inget roligt. Så nu tar vi en morgonpromenad här i Helsingborg. Och det är jättefina vägar, vilket är väldigt, väldigt bra. Så snart kan jag gå in och mocka och sen kommer man fylla.
och hjärtligt välkommen till våra nya Helsingborgsryttare, Nelly Persson. Men säger 8 poäng här i sin jase mot dagens vinnare. Fast just det. Har gjort det här efter skolan 2007 efter ett muskor på mina. Mot Olsson är med uppfödare. Det är den som hänger hästen. Okej. Jo. Och spikande då, det är ju för de barnen jag hittade på mitt gamla jobb. Det är inte som att hitta föräldrar. Det är så att det igen. Det är lite roligt för jag får veta att det. Nej, så. Vi går till starten nummer 40.